och välkommen till dagens video. Idag spelar vi lite The Sims 4, 10 utmaningen fast på mitt sätt. Och jag ska ta fram lite av julen. Som vi har här framme. Då ska vi prova att fortsätta hos Ashley Jones. Jag kommer inte ihåg vad vi skulle göra det här avsnittet. Jag tror att vi skulle samla in en del pengar. Ursäkta att jag gäspade, men jag är lite trött idag. Och om ni har något i bakgrunden är för att jag har en fläkt igång för att det blir väldigt varmt i datarummet. Då ska vi se. Hon börjar jobba om 18 timmar och hon är hungrig. Just vi skulle samla pengar för att köpa kylskåp. Jag tror inte att jag har så många ställen så vi kan se. Så då är frågan är, vi lär sig få åka till någonstans så vi kan få in lite grejer. Oftast brukar den här ökenvärlden vara ganska bra på den här lekplatsen. Ni får jättegärna göra simmar till henne och ladda upp på där ni brukar kunna ladda upp. Och så skriver ni Deadly Kitten på galleriet så att jag kan hashtag Hellkitten eller Deadly Kitten så att jag kan hitta dem ganska lätt. Och nu ska hon grilla. Hon får grilla och äta. Vi måste ändå vänta på att grejerna spånar. Där ska hon gräva. Jag har inte fixat det där än. Så det är något jag måste fixa. Vi kollar på lite saker. Ja,
decennier. Jag tror att det är typ något 300 eller något sånt där vi behöver ha för att kunna köpa kylskåp. Vi börjar komma upp lite grejer här. Så vi får gräva upp dem. Det är mycket de här grejerna som är ej i säsong av alla växter. Som ni ser. Vi fortsätter gräva upp grejer här. Den här kommer vara kvar, men vi kan sälja några. Vi får vara snabba på. Vi måste hem och fixa. Så, då åker vi hem och köper ett kylskåp. Så ska jag laga lite mat. Igen. Det vill vi inte att hon ska göra. Det betyder att vi måste flytta om lite. Dörren. Och vi typ där. Och så måste vi självklart slå in koden också. Så, och då var det också ett kylskåp. Vi måste ha råd med det nu. Ja. Det är olika sorters. Men. Så. Och självklart då kan hon få laga en mat. Laga mat. Och så. Kan hon få göra.
Grönsallad. Och då kan hon få lägga sig och sova. Jag ser också att hon inte har en papperskorg här inne. Så. Och då ska vi hitta henne. Hon börjar om. Hon börjar 9 på morgonen. Och jobbar till 5. Och just nu är jag inte rum där. Hon behöver snart gå på toaletten. Och så vill hon ta en dusch. Sen så får hon hämta rester. Hoppas hon får in lite pengar idag. Så vi kan fixa. Jag börjar jobba alldeles strax. Och som ni vet så har jag fixat jul. Jag gjorde ett till jul av drama. Så får vi se om vi kan dela med oss av det. Men det kommer jag börja sen så småningom. Men det kommer vara så att jag kommer ta bort vissa. Så vi kommer ta bort några så småningom, men nu fortsätter vi här. Så vi ska snart gå till och jobba. Hon borde gå till jobbet alldeles strax. Så, nu går hon till jobbet. Och vi kommer göra så att hon arbetar hårt. Och som ni ser, jag hoppas det är lite pengar för att bygga ut, ser det ut som. Så vi ska se om vi får bygga lite ett rum åt honom här. Vi behöver ha lite mer pengar för tillfället, så vi hoppas hon kommer med en del pengar. Det vi gör nu, det väntar på att hon ska sluta jobba. Och vi fick befordran. Oh, yes, yes.
Shaladia? Bad amor. Vi måste ändra henne lite, för du kan inte ha vingar. Zubi-web! Men du var inte där. Ni försiktar, men jag är inte bra på att ändra vissa grejer. Nu måste vara på hennes arbetskläder. Vi ska se om det går att... Där. Vi ska... Så. Så den där är den hon byter till den där. Och hoppas det blir bättre så. Men det ser som här, träffa en liten så här. Självklart så får vi bygga ett litet här. Så vi behöver plats för två sängar. Så nu kan en, vi håller en. Jag ska kolla. Här så är gästrum. Som vi har gjort nu. Det var hennes första dag på jobbet. Adunda, Walakoi, Gorsha Tabar, and Frobby Zebra. Fano? Tangubu, Tangubu, Kinkaya Mal. Default, Pana Harnip. Men tack för att ni kollade på dagens video. Det kanske inte var så långt. Det kanske inte hände så mycket. I dagens video. Och jag bara har gäspat och grejer. Men glöm inte bort att gilla, dela, kommentera, prenumerera. Gör gubbar, gör hus, veterinär eller vad ni vill göra nu. Och lägg upp det i galleriet på... Hashtag DeliKitten som jag heter på YouTube. Så att jag typ kan kolla där sen. Om det är så att det är någon som har gjort någon. Om det är gubbar ni gör kommer jag sätta ut dem i världen. Och likaså om ni gör restaurang, veterinär eller något liknande. Kommer det också
komma ut i världen. Så ses vi i nästa video. Tack och hej!